Parningsdansen är över. Mannen har förlorat mot kvinnan som tappar sin mobiltelefon. Varför? Ska... Seriöst, det är aldrig hon tappar idag. Varför tappar hon sin mobiltelefon? Hon är för full. Hon är för full. Melgren. Melgren tar för sig. Örfil, örfil. Parningsdansen är över. Vad heter du på Facebook? Säg det då.